Nu ska vi prata om veckans fruktansvärda händelse. Lotta, 41 år, som misshandlades till döds förra lördagen av sin 33-årige ex-pojkvän som inte är dömd än. Han är häktad på sannolika skäl misstänkt för det här mordet då. Det var ex-pojkvännen som anmälde till polisen att Lotta låg misshandlad i sin lägenhet i Bromma i Stockholm. Och vi ska titta lite grann vad som hände. I flera veckor hade 41-åriga Lotta levt i skräck för att mannen som hon haft sällskap med i några månader i vintras skulle skada henne. Hon anmälde honom för misshandel men tog tillbaka sin anmälan av rädsla. Åklagaren la ner hela förundersökningen trots att mannens brottsregister vittnar om en sällsynt kriminell karriär med både misshandel och narkotikabrott. För drygt en vecka sedan bröt han upp porten till huset där de bodde i Stockholm och misshandlade henne så svårt att hon avled nu i tisdags. Beslutet att lägga ner förundersökningen ska nu granskas av riksåklagarens tillsynsenhet. Vi har med oss Elisabeth Matsi Fritz. Välkommen hit. Tack. Det här har upprört så mycket mig och jättemånga andra människor. För det man inte förstår är hur kan det här få hända? Jag kan säga så här. Jag har jobbat i över 24 år enbart med utsatta brottsoffer. Och jag har förut ett väldigt många kvinnor som är dödade av pojkvänner eller män. Förlåt Elisabeth, jag tror att det kan vara så att vi har problem med ljudet. Så att vi gör så här för att... Vi ska höra ordentligt. Det brukar vi klara bra. Ja, det är bra. Det är bra. Berätta jag igen. Berätta jag har jobbat i över 24 år med utsatta brottsoffer. Mm. Och många av de målen jag har haft som har varit mordmål, där den som har mördat är anhörig på något sätt, det kan vara man eller pojkvän eller ex-pojkvän, så finns det i alla mina mål en gemensam faktor. Och det gör det även i Lottas fall. Mm. Och det är den gemensamma nämnaren att alla dessa kvinnor har blivit hotade innan de blev mördade. Men ingen har blivit tagna på allvar av samhället. Och Lotta... vet vi ju idag. Hon fruktade sin säkerhet. Hon försökte göra sig av med den här mannen. Tala om för honom att jag vill inte ha dig. Sluta höra av dig. Mm. Han hotade henne. Mm. Och det gjordes ju en anmälan. Det pågick en förundersökning. Och åklagaren hade också ett anhållningsbeslut på honom. Mm. Men den här kvinnan, Lotta, var så rädd så att hon vågade inte medverka. Och då har åklagaren därefter då hävt anhållningsbeslutet. Hör och häpna. Men det är där man känner att man blir förbannad. Han har dessutom lagt ner förundersökningen. Men vi vet ju så mycket idag att hotade kvinnor är så pass rädda så att de inte alltid vågar fullfölja. Vi vet också om den här 33-åringen att han har blivit polisanmäld för misshandel. Han har en gammal dom där han misshandlade. Han har flera domar. Mm. Ja. Om man har all den kunskap som vi ändå har om den här typen av brott, hur kan man släppa taget om den här Lotta? För det är det man har gjort. Man har släppt. Jag kan ju tycka så här. Jag tycker samhället sviker de här kvinnorna. Samhället satsar inte riktigt på att prioritera frågan mäns våld mot kvinnor. Vi daltar väldigt mycket med förövarna, men vi fokuserar inte på våra utsatta brottsoffer. Lotta var rädd. Då ska vi säkra genom att ge henne skydd. Se till att hon känner sig trygg och säker. Och en åklagare har en skyldighet att videoförhöra hennes polisförhör så att han eller hon som åklagare kan använda det vid den kommande rättegången. Men kunde samhället ha räddat livet på Lotta? Ja, om man hade tagit hoten på allvar. Men hur kan man inte ta hoten på allvar? Om man hade också, tycker jag, häktat honom och inte släppt honom villkorligt. Han var ju ändå frisläppt från ett fängelsestraff. Han var villkorligt frigiven. Och då är det ju meningen att man ska ha en övervakare. Man ska komma in i samhället. Och du ska inte kunna utsätta någon annan för ett brott.
Så det här är skandal. Och jag känner också att åklagarens arbete väcker väldigt många frågetecken. Och jag tycker det är viktigt att riksåklagaren verkligen granskar åklagarens förundersökning här. Det kommer inte ge Lottas familj Lotta tillbaka, men det måste ju få ett stopp. Detta med samhällets svek mot kvinnor måste få ett stopp. Nu räcker det. Jag tycker det räcker, och jag tycker också det är viktigt att man prioriterar dessa brott. Man handlägger dem skyndsamt, ser till att offret får ett målsägande beträde som finns där, och se till att vidta tvångsåtgärder mot förövarna. Stoppa dem. De ska låsas in och sitta där och avtjäna stränga fängelsestraff för brott mot kvinnor. Elisabeth Matsi Fritz, stort tack för att du ville komma hit. Tack själv för att jag fick komma hit idag i den här viktiga frågan. Ja, tack så mycket.